Den djupaste liggande rädslan hos oss alla är rädslan att inte kunna hantera situationen. Om man hela tiden styrs av sin rädsla och hela tiden gör val där man slipper att känna och hantera obehag, var hamnar man då? Will Schutz, 1997. Idag ska jag berätta om en analys- och förändringsmodell som bygger på teorier av Will Schutz. Jag har främst kommit i kontakt med Will Schutz tankar genom ledarskapsutbildningar såsom vid Human Element och Self. Men också genom att delta i en workshop utifrån modellen som jag här presenterar. Will Schutz var doktor i psykologi och har arbetat fram utvecklingsteorier och metoder för grupp och individer. Grundtanken är att ett team fungerar maximalt först när alla medlemmar, inklusive cheferna, tar ansvar för sina känslor och vågar vara öppna för verkligheten. Det låter självklart, men kan vara nog så svårt. Medarbetare som ökar sin självkännedom och självaktning blir effektivare. Det gynnar i sin tur hela gruppen och hela organisationen. Egna val och självbestämmande minskar syndabockstänket. Öppenhet lockar fram handlingskraft och arbetsglädje. Det tar mycket tid att inte säga någonting. I modellen används Ken Wilbers fyrfältare. Ken Wilber tog fram den som ett verktyg för att klassificera all mänsklig kunskap och erfarenhet. Men i den här modellen används den för att sätta fokus på fyra dimensioner som är viktiga i en organisations förändringsarbete. Hur kommer det sig till exempel att en grupp kan prestera så mycket bättre än en annan grupp, trots att förutsättningarna på pappret ser ut att vara helt lika? Det här var en fråga som bland annat amerikanska marinen gav i uppdrag till psykologen och forskaren Will Schutz att undersöka, redan på 50-talet. Man hade nämligen märkt att besättningarna på olika örlogsfartyg presterade rejält olika trots motsvarande organisation och utbildning. Resultatet av Will Schutz forskning utmynnade i FIRO-teorin. Ett grundläggande verktyg som klargör vilka drivkrafter som styr människors gruppbeteende. Som en följd av Schutz fortsatta forskningsarbete för att bättre kunna förstå och förutsäga mänskligt beteende vidareutvecklades FIRO till vad som skulle bli The Human Element. Utvecklingsprogrammet The Human Element tar fasta på det mänskliga för att öka effektivitet och motivation hos individer, grupper och organisationer. Allt för att skapa den goda organisationen. Teorierna handlar om att utveckla självkännedom, självkänsla, kommunikationsförmåga och förmåga till konflikthantering hos individer och möjliggöra för öppenhet och eget ansvarstagande. Rädsla, rigida beteenden och ineffektivitet kan minska. Människor kan sluta känna sig som offer för omständigheterna och ersätta det med medvetna egna val. I förändrings- och förbättringsarbete står ledare och medarbetare i en organisation inför två typer av val. Det ena valet handlar om att förverkliga det man vill uppnå. Det kan handla om att nå önskvärda resultat, att utveckla rätt processer som fungerar, att utveckla de kompetenser som behövs och att utveckla de drivkrafter och den värdegrund som behövs för att åstadkomma det önskvärda resultatet. Den andra typen av val handlar om saker vi gör för att undvika obehag. Grundrädslan, enligt Will Schutz, är rädslan för att inte kunna hantera en situation och som i sin tur kan delas in i tre dimensioner. Rädsla för att bli ignorerad, rädsla för att bli förödmjukad eller avvisad. En ledare som sätter upp mål för sin organisation kan hindra sig själv för att nå framgångar då hen låter sig styras av sina rädslor. Vem blir jag i det nya? Blir jag lika betydelsefull? Rädslan för att misslyckas. Det nya kanske inte fungerar. Det kanske blir kaos. Folk säger upp sig. Det kommer innebära en del impopulära beslut. Jag blir nog inte nominerad till årets chef. Faran är om vi låter önskningar om att undvika obehag ligga till grund för det val vi gör. Ken Wilbers fyrfältare fångar fyra aspekter av en organisation som vi behöver ta hänsyn till både i analys och i de insatser vi väljer att göra i förändringsarbetet. Längst ner till höger finner vi organisationens processer, strukturer, roller och styrning. Frågan är, gör vi rätt eller gör vi fel? Uppe till höger finner vi individernas förmågor och kärnkompetenser. Frågan är, vad kan de, vad kan de inte? Uppe till vänster finner vi individernas drivkrafter. Frågan är, var finns passionen? Vad vill de? Vad vill de inte? Och nere till vänster finner vi organisationens värderingar, antaganden och normer. Frågan är, vad är okej och vad är inte okej i den här kulturen? Den högra delen av fyrfältaren är den del som traditionellt fokuseras i verksamhetsutveckling.
till exempel genom kompetensutveckling, föreläsningar och kurser. Eller att nya roller, ny organisation och nya strukturer tas fram. Detta handlar om hårda värden som vi kan sätta ord på i vår organisation. I den vänstra delen av fyrfältaren finner vi däremot den stora utvecklingspotentialen. Det spelar ingen roll vilken organisation eller vilka kompetenser vi har om medarbetarna inte vill delta i förändringen. De mjuka värdena är organisationens hjärta och själ, och om vi inte får med oss dessa delar kommer heller ingenting att ske. Vi kan använda fyrfältaren både när vi gör analyser och när vi utformar våra förändringsinsatser. När vi gör analyser behöver vi titta på alla fyra kvadranterna för att förstå våra resultat. Först behöver vi göra en nulägesanalys, och det är viktigt att den speglar verkligheten och inte någon idealiserad bild av verkligheten. Vi behöver fundera kring, vad har vi för resultat idag? Vilka processer har vi som lett till resultatet? Vad kan vi och vad kan vi inte idag? Vad får medarbetare att göra jobbet? Vad får medarbetare att undvika att göra jobbet? Och vad är okej och inte okej idag? Redan i nulägesanalysen börjar det bli klart för oss vilka flaskhalsar och brister vi har. Och det är inte ovanligt att det är de vänstra kvadranterna som vi behöver ta tag i. Nästa steg är att ta fram en målbild för förbättringsarbetet. Och nu behöver vi sätta ord på, vad vill vi ha för resultat? Vilka processer behöver finnas? Vad behöver vi kunna för att lyckas? Vilka drivkrafter vill vi ska råda? Vad vill vi ska vara okej och inte okej? Avgörande för om en utveckling ska ske är att vi arbetar med förändring inom samtliga kvadranter. Vi behöver börja med vad det är för något vi vill åstadkomma. Vad är det för resultat som organisationen ska nå som den inte når idag? När vi bestämt oss för vad resultatmålet är, behöver vi fundera över vilka konsekvenser det får för respektive kvadrant. Vi behöver ta fram nya strategier och strukturer. Dessa kräver nya kunskaper. Vi behöver samtala om hur vi ska komma förbi rädslor och finna medarbetarnas driv. Och vi behöver ta fram spelregler som stödjer de värden som behöver prägla organisationen. För att få en tydligare bild av hur fyrfältaren kan användas för att formulera ett nuläge, kom här ett exempel, och objektet för mitt exempel är Systembolaget. 1990 var Systembolaget en myndighetsliknande institution med ett uppdrag från staten. Att med ensamrätt, ansvar och god service sälja alkoholdrycker och att informera om alkoholens skadeverkningar. Hur skulle Systembolaget 1990 kunna beskrivas med hjälp av fyrfältaren? Vi börjar längst ner till höger, det vill säga hur processerna ser ut som leder till organisationens resultat. Med fördel kan denna del av analysen göras visuellt genom att rita de processer som finns. Här är mitt försök till att efterkonstruera processer på ett systembolag 1990. Det ljusblå fältet är kundytan. Kunderna kommer in genom dörren, går fram till kölappsmaskinen, tar en lapp och en produktkatalog. Går till sidan, bläddrar i katalogen och väntar på sin tur. När kundens nummer blippas fram i en ledig kassa går kunden fram, kan fråga om något råd och beställer sedan vilka varor hen ska ha, betalar och lämnar sedan lokalen. För de anställda är den dagliga processen i kassan att trycka fram nästa nummer i kön. Ta beställning, svara på frågor om dryckerna, hämta varorna, ta betalt och sedan blippa fram ett nytt nummer. I processkvadranten är det viktigt att det är de verkliga processerna med tröghet, brister och liknande som beskrivs och inte en tänkt idealprocess. Nästa steg i analysen handlar om att fundera över vilka kärnkompetenser som medarbetare använder i processerna. För de anställda kan följande kompetenser ha varit viktiga. Kassahantering, att ta betalt. Lagerkännedom, att veta hur produkterna är sorterade och var de kan hitta vad. Avläsa legitimation, att vara noga med att kontrollera kundens ålder. Viss produktkunskap att kunna ge råd om drycker och mat. Nästa del i fyrfältaren handlar om vilka drivkrafter som de anställda har i organisationen. Det vill säga, vad är det som får dem att jobba varje dag? Man kan tänka sig att något av följande gällde i den här butiken. En känsla av att man har ett viktigt uppdrag, att bidra till god hälsa. En känsla av att vara någon som har makt och ansvar.
Säkert var tryggheten att vara statligt anställd viktig för många. Och bara ett par år senare drabbades Sverige av en djup lågkonjunktur. Längst ner till vänster ser vi vad som är okej och inte okej i en organisation. Den outtalade kulturen som först blir tydlig när den inte följs. Här kan vi tänka oss att följande värderingar delades av de anställda i butiken. Vi gör det som är rätt och för samhällets bästa. Vi bedömer om kunden har rätt. Moral går före ekonomi och kundnöjdhet. Det är inte okej att bryta mot reglerna. Här följer vi protokoll. Här har vi alltså organisationen beskriven på fyra sätt som alla påverkar varandra. Det som är spännande med Systembolaget är att det så tydligt har genomgått en förändring de senaste 30 åren. Dessa förändringar fick särskild fart på 90-talet då EU-anpassningar tvingade bolaget att göra sig relevanta och stå upp mot en omvärld där spritmonopol inte är självklart. När en organisations miljö förändras går organisationen från att vara rätt designad för sin uppgift och miljö till att bli feldesignad. 1990 var Systembolaget en myndighetsliknande institution och organisationen var rätt. Men med EU-anpassningar och förändringar i omvärlden behövde organisationen förnya sig. 1990 års organisation var inte längre rätt 2013. 2013 har Systembolaget samma uppdrag som tidigare, men omvärlden omkring har förändrats. I och med Sveriges inträde i EU höjdes gränserna för införsel av alkohol markant. Och 2013 har Systembolaget förflyttat sig och beskriver sig mer som ett detaljhandelsföretag i tiden. 2013 har 99,3%, alltså nästan 100% av butikerna, självbetjäning. Och i alla Sveriges kommuner finns det minst ett systembolag, och nu har de även öppet på lördagar. Kundytan, den ljusblå ytan, har utökats rejält och täcker nu stort sett hela butiken. Stora delar av lagret har flyttat ut i butiken där kunderna själva kan plocka varor. Som anställd står du i kassa, men du rör dig också ute i butiken. Samtala med kunder, visa varor. Uppdraget är mer komplext och innefattar mer av bemötande och kundorientering. En del av uppdraget handlar numera också om att skylta varor, göra dem tillgängliga och göra butiken kundvänlig. Det har alltså skett stora förändringar i processkvadranten och detta får naturligtvis genomslag i de andra kvadranterna. Kraven på medarbetares kompetens är mer omfattande. Och viktiga kompetenser är produktrådgivning, servicebemötande, kassa- och systemhantering, kundbeteende, butiksstruktur, kommunikation och att hantera komplexitet. 2013 är det andra drivkrafter som lockar än tidigare. Myndighetsuppdraget är inte lika framträdande och varor och kunder är i centrum. Det kan handla om att ha ett dryckesintresse och vilja lära sig mer om smak och dryck. Service- och kundrelationer, att vilja vara omtyckt. Och att vilja utmanas av ett varierat arbete. Vi ser samma förändringar i kulturen. De gemensamma värdena och tankarna kring vad som är okej och inte okej kan handla om medborgares hälsa, nöjda kunder och service. Och kvalitet anses vara viktigt för att göra oss relevanta. Detta var ett exempel för att visa vad de olika kvadranterna handlar om och hur de samverkar med varandra. Och det finns alltid en logisk relation mellan kvadranter och resultat. Organisationens processer, kunskaper, drivkrafter och kultur leder till de resultat som den har. För att förtydliga vad jag menar tar jag ett fiktivt exempel från vår egen bransch. Om vi har en skola som har problem med till exempel betygsinflation så är det ingen slump. Tvärtom är det ett logiskt resultat av de fyra kvadranterna. Exempelvis kan det vara så att systemet straffar lärare och rektorer som underkänner elever. Till exempel reaktioner från vårdnadshavare, krav på anpassningar och åtgärdsprogram. Läroplan och skollag ger lärare och rektorer ett stort tolkningsutrymme. Och tillsammans med lovskola, behörighetskrav och möjlighet för rektor att sätta betyg och göra undantag bidrar det till betygsinflationen. Lärare och rektorer vill vara framgångsrika och en skolas framgång mäts ofta genom betygsresultat. Kulturen på skolan är att det är bättre att fria än att fälla. Lärare och rektorer som har för mycket underkända elever ifrågasätts av vårdnadshavare, media, chefer och politiker. Systemet eftersträvar balans. Förändring i en kvadrant skapar förändringstryck i de andra kvadranterna. Systemet ska och kommer att reagera. Det är vad förändring på riktigt innebär.
Om vi exempelvis för in en ny roll i våra organisationer, till exempel förstelärare, så får den påverkan på de andra kvadranterna. Kompetens. Vad kan en förstelärare som inte andra kan? Svaret på den frågan kan vara undervisningsskicklighet, pedagogisk skicklighet, bemötande och ledarskap. Motivation. Vad behöver lärare göra för att få möjlighet till att bli förstelärare? Vill jag förverkliga det jag vill uppnå eller undvika obehag? Som förstelärare får jag ägna mer tid åt utveckling och undervisning och få vara med och påverka hur vi arbetar. Kultur. Här verkar det gälla att hålla sig framme och synas och visa att jag har koll på forskning och är aktiv med att utveckla min undervisning. När vi gör förändringar i en kvadrant kan vi förvänta oss mottryck från de övriga kvadranterna. Exempelvis kompetens. Vad gör egentligen en förstelärare? Vad ska vi ha förstelärare till? Jag kan minst lika mycket som X. Motivation. Vad vinner jag på att anstränga mig när jag bara behöver fjäska lite för chefen för att få 5000 kronor i lönepåslag? Kultur. Det känns inte okej att någon ska få lönetillägg utan att göra mer än oss andra. Om det finns förstelärare så finns det sistelärare. Jag tänker inte göra mer än nödvändigt. Om någon tar uppdraget ska hen minst få jobba för lönen. Mottrycket kan göra att förstelärartillsättningen uteblir, för det blir för tufft att axla rollen som lärare. Och rektor kan få svårt att ge ett mandat till lärare att bli förstelärare. Det var den teoretiska genomgången i den här presentationen. Nu är det dags att pröva och använda fyrfältaren för att analysera er egen verksamhet. Syftet är att få syn på vilken eller vilka av kvadranterna som är flaskhalsen i er utveckling. Tack för mig!